Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Karolins dockteater. Greta och hennes familj ska hälsa på hos farbror och faste Gris och kusin Caroline. Jag tror att farbror Gris kommer att somna efter maten som han alltid gör. Pappa Gris, du borde inte säga så om din egen bror. Särskilt inte när barnen hör på. Men det är ju sant. Farbror Gris äter alltid så mycket mat att han somnar och snarkar högt. Så här. Greta, George, glöm allt jag sa alldeles nyss. Okej, pappa. Greta och hennes familj är framme hos farbror Gris och faste Gris. Hej faste Gris och farbror Gris. Hej Sam. Hej allihopa. Hej storebror. Farbror Gris är pappa Gris storebror. Caroline är Gretas och George kusin. Hej Caroline. Hej Greta. Hej George. Kom, ska jag visa något. Vänta på oss. Det här är min nya dockteater. Min pappa har gjort den till mig. Wow! Jag har redan gjort två dockor. Den här heter Caroline. Hejsan, jag är dockan Caroline. Och det här är min pappa. Farbror Gris! Hej Greta, jag är farbror Gris. Caroline, får jag och George också göra dockor? Ja. Caroline målar ögon på dockorna. Får jag måla munnen? Okej. Jag heter Greta. George, vad för slags docka vill du göra? Dinosaur! En dinosaurie? George säger alltid dinosaurie om allting. Okej. En läskig dinosauriedocka. Caroline gör en dinosauriedocka till George. Den ska ha vassa tänder. Så ja, en läskig dinosaurie. Lunch är klar. Kommer. Efter lunch så gör vi en dockteater. Faste Gris har gjort spaghetti till lunch. Den här spagettin var jättegod. Godaste spagettin jag ätit. Det märks att ni två är bröder. Lika på alla sätt. Vad menar ni med det? Vi är så olika. Greta, George och jag ska göra en dockteater. Vad kul! Ropa på oss när ni är klara. Vi ses sen. En dockteater? Det låter kul. Finns det lite mer spaghetti? Kan jag också få lite mer? Nu börjar dockteatern. Hejsan, jag heter Caroline. Och jag heter Greta. En dinosaurie! En läskig dinosaurie! Oj, min sak var spännande! Bravo! Jag är farbror Gris. Hej farbror Gris. Hej Greta. Ho, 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 ho. Det ser precis ut som du. Jag tycker de har gjort min mage lite för stor. Ho, ho, ho. Det var verkligen en god lunch. Farbror Gris, tänker du somna nu och snarka som du alltid gör? Vad menar du med det? Pappa säger att du alltid somnar och snarkar högt som en gris. Ho, ho! Din pappa har rätt. Jag snarkar så här. Pappa Gris, du skulle inte ha sagt det där om farbror Gris. Jag tror inte pappa Gris eller farbror Gris hör dig. Pappa Gris och farbror Gris har somnat. Det märks att de är bröder. Ja, vad händer? Har dockteatern börjat?